Idag ska jag resa till min son som bor i Mjölby och hjälpa till att flytta. Vi ska till bygd Siljum. Vi ska till Halmstad till min syster och träffa kusiner och äta lite påskägg, eller hur? Ja. Taggad? Ja. Och ni reser med tåg. Har ni valt det kanske speciellt framför bil eller flyg? Ja, för att slippa köra. Det är skönt. Och så försöker vi väl tänka lite på miljön. Helt klart. Hur mycket tänker ni på miljön när ni väljer resesätt? Ja, jag försöker göra det så mycket som möjligt. Och dessutom gillar jag att åka tåg, så det är bra på det viset. Sen är det lite krångligare att boka och det är dyrt och så. Men det är trevligt när man sitter där och kan käka och så. Nej, ja, det är väldigt lätt att boka långa flygresor. Det är väldigt svårt att boka långa tågresor. Det borde fixas. Jag brukar välja mellan bil och tåg, men tåg funkar och är praktiskt och dessutom kan jag få frukost och koppla av. Det spelar ju också in lite grann. Maja vill gärna ta flyget, eller hur? Men mamma har valt tåget.